Häftensklubban följer upp sin premiärseger med 2-0 hemma mot ett tippade topplaget IFK Östersund. Tränare Jonas Prytz, det såg väl ganska bra ut? Ja, jag tycker vi kommer in ganska starkt och tycker vi dominerar faktiskt första halvlek ganska rejält. Jag har haft en lite stökig vecka, då är alltid lite oroligt med lite spelare som inte kunde starta och få göra lite förändringar även då från premiärmatchen. Men det är bra att nya spelare kliver in och visar att vi har en jämn och bra trupp. Ja, det har ju några som är pollenallergiker. Det är lite tur att ni spelar på konstgräs då, men det var väl ett par som inte kunde komma till spel ändå idag? Om det då är pollen i kombination med vanlig förkylning, det får väl veckan utvisa. Men jag tycker tjejerna gör en fantastiskt bra match. Jag tycker vi som sagt kontrollerar första halvlek väldigt bra och har våra omställningar och skärpan i fasta situationer. Men jag är jättenöjd med den starten vi har fått nu på de här två första matcherna. I andra halvlek så jämnade spelet ut sig lite, men ni hade ju ett par fina chanser till en trea där. Ja, de går ju ner ett tag på trebackslinje och det är klart vi börjar få några stumma spelare. Vi ska väl kunna lösa något läge bättre när de går ner på trebackslinje. Men det räcker ju. 2-0 räcker ju. Vi håller tätt och fredar oss även om de tar över lite mer initiativ mot vad de hade i första halvlek. Så. Men de skapade inte så mycket. Det var några skott utifrån som gick utanför och någon som Frida hade bra koll på där. Du har ju helt rätt. Det är några långskott och i första halvlek söker de i backlinjen i och med att vi hindrar deras speluppbyggnad på ett bra sätt och ligger bra i våra block och följer matchplanen ganska bra. Så att de skapar inte så mycket som är farligt. Sen behövs det inte så mycket och 2-0 när det blir 2-1 blir ju ganska obehagligt, framförallt om man börjar vara lite kroken. Och orken börjar tryta så behövs det inte så mycket mer. Mycket psykologi i fotboll också. Men all heder till tjejerna. De genomför 90 minuter på ett exceptionellt bra sätt. Och är så jäkla nöjd. Jag är nöjd med matchplanen och hur det har sett ut. Så att nu jobbar vi vidare mot nästa match. Du brukar ju hylla kollektivet när ni vinner. Men är det någon som du ändå vill i en extra eller år som sticker ut det där lilla extra idag? Om jag lyfter fram någon så tycker Maja Hylinde gör ju jättebra brytningar mellan varven. Är ju extremt viktigt. Bra samarbete mellan hon och Amanda i mittbackspar. Vi har Johanna Wallgren som jag tycker och Sevefjord på mitten. Mittfält gör också bra. Sen har vi ju våra farspelare där framme också som är grymt vassa. Det är jobbigt för motståndarna att möta Linnea Salin och Olivia Strand och Hanna Ekdahl och Mira Hylinde. Så det är ganska många. Vi är nästan där på kollektivet igen. Men efter en sån match så är det ju en laginsats som är fantastiskt bra. Mm. Vilka har ni nästa match nu? Jag tror det är Ope borta. Ope borta. På förhand då en situationstecken lätt match. Nej, det finns inga lätta matcher på pappret. Det ska spelas i 90 minuter, men det är klart vi kommer med två bra matcher i ryggen så att det underlättar väl lite. Men vi kommer aldrig underskatta något lag i den här serien. Nu har vi bäddat för att få 6 poäng efter 3 matcher, eller 2 matcher och det ska vi bygga vidare. Mm. Ja, här är det ju det, som jag ser det, enda hindret för 3 poäng borta mot OP, det är jag själva. Ja, men bollen är rund. Det är så. Jajamän. Ja, det är gott, Jonas. Tackar. Tack.